Chego 1249 ULR Chego 331 Learner Index för arbetare inom byggindustrin. Industri. Så ser ni tabellen där. Med hur många procent ökade lönen i genomsnitt för en snickare under perioden 2001 till 2007? Ska vi titta först. 2001 till 2007. Ser ni min triangel där? Vi ska titta på förändringsfaktor nu. Så nya värde 162. Gammalt värde 134. Så får vi 162 dividerat med 134. Så får jag 1,209. Så. Eller 120,9%. Så 120,9. Så det här procent. Så det här är med 100%. Så får vi 20,9. Är nästan 21%. Har ökat. En snickare tjänade genomsnitt 118 kronor per timme är 2001. Hur mycket tjänade en snickare genomsnitt år 2007? Kan du väl använda. Det finns två sätt att göra. Ska göra B här. B. Nytt värde. Är lika med. Förändringsfaktor 101,209 multiplicerar med gamla värde. Gamla värde är, vad säger den? 118 kronor. Så, multiplicerar med 118 från den fick jag. Det ska vara 142,66. 143 per timme ska det vara. Eller vad ni kan göra är att ni ska räkna 118 multiplicerar med 0,209. Alltså förändringen är 20,9. Så 20,9 i decimal 209. 0,209 så fick vi 118 multiplicerar med 0,209 får vi 24,662 eller 66 bara. Struntar vi på nu. Kronor. Så har vi nytt värde. Är lika med 118 och därmed 24,66 kronor. Kronor då. Så har vi adderat med 118. Så fick vi också 142,66 kronor. Här en bok så har de skrivit den här cirka 21%. Och den här är cirka 143 kronor. Det är okej. Det är okej. Det är bättre att man kan förenkla den i helt håll då. Men om er lärare är så noga i två decimaler och sådana så ni måste väl veta från honom.